Här ser du en statistik över Euribor-räntorna för tillfället. Nere på axeln ser du årtalet och månaden. Andra axeln visar ränteprocenten. Vi har en veckas Euribor, vi har en månads Euribor, 3 månaders Euribor, 6 månaders Euribor och 12 månaders Euribor. Du ser att 12 månaders Euribor är högre. Den är 0,5% ungefär. 6 månaders Euribor är avsevärt lägre än 12 månaders Euribor och den ligger på ungefär 0,3%. 3 månaders Euribor är ännu lägre än 12 månaders Euribor och ligger på ungefär 0,2%. 1 månads Euribor ligger på ungefär 0,1% och en veckas Euribor ligger på under 0,1%. Orsaken till att Euribor-värdena varierar så här mycket beror på att en veckas Euribor förutspår en vecka framöver och hur räntan ser ut då. Medan 12 månaders Euribor förutspår räntan om ett år. Detta är väldigt svårt att beräkna hur stor räntan kommer att vara om 12 månader och därför sätta bankerna den högre. Här ser du 12 månaders Euribor, 3 månaders Euribor och en veckas Euribor i ett längre perspektiv. Från år 1999 fram till år 2012 och ränteprocenten ser du här. Den gröna linjen är en veckas Euribor. Den fluktuerar mest, den ändras mest. Medan den blåa linjen är 3 månaders Euribor och den röda linjen är 12 månaders Euribor. Och den ser du att är högre än de övriga två för det mesta. Dessa räntor är som sagt rörliga och du ser att det verkligen rör på sig under olika år. Orsaken till förändringarna beror förstås på hur väl ekonomin går. Vid bättre tider så är räntorna högre, vid sämre tider så är räntorna lägre.